Hej, jag heter John Skanefors och kommer från Visma Talent Solutions. Idag ska vi kolla på hur ni kan använda er av automatisk arkivering tillsammans med rekryteringsverktyget för att förenkla hela er rekryteringsprocess. Så, på dagens agenda så har vi alltså, vad det är automatisk arkivering? Varför ska man arkivera? Och hur det fungerar det? Automatisk arkivering, det är säkert, förs direkt via vårt öppna API direkt till ert val av arkiveringstjänst. Och här erbjuder vi i princip de flesta stora arkiveringstjänsterna. Om det är så att det är någon arkiveringstjänst som ni använder som vi inte har idag så finns det goda möjligheter för att vi kan ordna det. Och det är som sagt helt integrerat mot API, så här behöver man inte göra någonting manuellt utan allting förs över per automatik. och Det handlar alltså om att när ni klickar på en kandidat och anställer dem, exempelvis, då kommer den informationen på anställningen föras över till ert arkiveringssystem per automatik. Här kan man välja lite i vissa fall vad det är för information som ska komma med, lägga till egna fält och så vidare. Men typiskt sett så är det ju då all information som ligger på den som har blivit anställd som förs över. Och som jag precis var inne på så är det väldigt enkelt, för det är egentligen inget i er process inne i rekryteringsverktyget som förändras. Det enda som förändras det är att ni inte behöver göra det här manuellt, utan det förs igenom helt automatiskt. Klicka på anställ och informationen går över per automatik. Och det är faktiskt så enkelt det är. Om ni är intresserade av det här så ta gärna kontakt med er CSM eller kundansvariga idag så kan de hjälpa er vidare. Tack så mycket!